Micken här igen och välkommen till mera custom map time. Det var rätt länge sedan jag gjorde det här så tittade jag i början. Och dagens map är Sonic the Hedgehog, woohoo, by Disco. Så, vi flyger bort hit till startplattformen. Well, så. Och klicka på start. Okej, så här är vi. Kan börja läsa skorna. Sonic the Hedgehog 1.0 by Disco. Ursäkta. Please put on your shoes. The objective is to complete the course in the shortest possible time. The beacons will guide you to each checkpoint. Must be done in order. Try and find the fastest way route. Press the tutorial button from spring jump practice on the purple flower. Om ni inte har det så är jag rätt snurvig, så ja. Tip. Sprint jumping onto springs. Double tap forward to sprint. Press jump when over the red the yellow or red indicator. Tip. Play with the timer off while you learn the course. Recommended settings. OCD texture pack, det har jag på. Brightness 50, det har jag. Clouds off, det har jag nog inte. Och particles minimal. Particles minimal har jag. Clouds off, brightness 50%. Sådär. Och här. Hall of Fame. Hall of Fame, seen me Minecraft, FC Disco, inte the best time here. Och världsrekordet är 1 minut och 7 sekunder. Så vi ska se hur vi klarar det. Bonus quest, find 7 Chaos Emeralds hidden throughout the map. Place them in the item frames at start line. Okej. Här antar jag. Så, vi klickar på start. Resetting, oops. Konstigt. Och så. Och vi kör med timern av. Eller vad vi gör är faktiskt vi kör tutorial. Nej, det var dåligt, det var dåligt, det var dåligt. Okej. Here we go. Oops. Okej. So, well done. Pappa kakan style. Nej. ja. Så. Okej, vi kör den här. 3 av 4 var den. Okej, jag fattar hur det gör. I get it. Så, return. Woohoo! Okej. Ja. Så vi kör. Time and off. Man får inte sprint jumpa alltså, så här. Så här får man inte göra. Man måste springa så här. Så det där ska jag inte klara. Hopp. Okej. Oh my god. Okej. Bra. Ska vi ha bort hit kanske? Okej, här borta är en checkpoint. Jag vet inte om det är tvåan. Jo, det var det. Bra. Okej. Så. Åh nej. Jag kör igen. Åh nej. Den sista. En Chaos Emerald. Chaos Emerald. Nej. Okej. Vi kan ta den av en gång. Jag bara veta vad det är för något. Nej, vad de använder som kaosmarkter. Okej, nu kör vi. Just det, jag har fått sprita på. Hopp. Bam. Nej. Kom igen. Come on. Okej, det här var riktigt dåligt. Hopp. Okej, nästa gång.
Jag känner en gång innan. Jag brukar klara den. Nej men kom igen! Seriöst! Ah! Seriöst. Ni undrar varför jag går så konstigt, är det för att jag håller på med min mobil samtidigt? Okej. Hopp. Okej, okay, nu så. Okej. Okay. Yes. Okej, okay, nu då. Ja. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Jag fattar. Hoppas inte. Okej, okay, bra. Hopp. Nej, kom igen. Åh, kaosmaragd. Kaosmaragd. Åh, nej. Jag sitter så bakom. Kan vi springa runt här? Åh! Kaosmaragd. Power. Det var faktiskt rätt smart. Power 10. Jag blir alltså förvirrad. Ja, just där uppe är den. Ska jag komma upp dit nu? Hoppla, hej. Hoppla, hej. Okej. Den här är så förvirrande. Hoppla. Här borta. Just det. Kom igen. Seriöst. Okej, jag antar bara att jag är här. Hoppla. Okej, jag antar att jag är här. Nej. Kom igen. Hopp. Okej. Nu kör vi. Hoppla. Okej. Så kan man också göra. Hoppla. Nej. Nu är vi tillbaka här. Hur tänker man att ska komma upp dit? Där är till sista. Det var den här, det där var den jag tror. Okej, jag kan inte leva tillbaka den. Så sätter vi. Kill. Shit, jag vet inte på den här banan. Okej. Vi vill sätta. Reset. Sådär. Plonk. Och nu kör vi. Jag har bara klarat den två gånger. Jag tycker det är skitsvårt att spela så här med notblocks. Jag glömmer alltid bort det där. Okej. Hoppla. Okej. Vad Twitch? Jag har varit en serie som jag håller på att spela in. Där jag inte spelar ett dataspel ens. Men jag spelar ett spel. Det är inte på Xbox, det är på Nintendo 3DS. Jag ska inte försöka spoila för mycket, men det är Super Mario Bros 2. Ja, det är det. Jag har inte hittat på något, men varför funkar det så? Jag har inte hittat på något riktigt bra sätt. What? Kom igen. Jag har fortfarande inte hittat på något riktigt bra sätt att spela in det på. Så jag kanske får ta om några. Men det går bra. Så. Vi fortsätter här. Hoppla. Nej. Kom igen.
Hur kan ens det där hända? Igen! Okej, jag blir lite galen. Okej, trea. Hoppla! Okej. Nu ska vi kolla på fyran. Där har jag inte sett. Hoppla! Okej, inte nere. Tackar. Så ja. That's right! Okej. Okej, nu ska vi bara ner där. Jag kommer ihåg. Så. Oh my god! Nej, det är inte sant. Nej, kom igen. Seriöst? Ska det bli så här? Det är riktigt coolt gjort i alla fall. Med all redstone och sånt. Just det. Kom igen. Vad dåligt gjort. Det är checkpoint 5. Och mål. Okej. Vi sätter. Plonk. Okej. Oops. Okej. Perfekt. Så jag lär kolla här. Här är det 3 gånger. Jag klickar på 9 och håller ungefär. Sätts de i 9. Det är rätt häftigt. Så att de sätter den här. 8. 1. Det är rätt häftigt. Okej. Nu kör jag med timer. Så. Nu kör vi. Timern är på. Och vi springer. Hoppla. Okej, inga failade nu grejer. Fail! Halv fail. Nej, just det. Jag är alltså van att göra sådär. Jag vill liksom göra så. Hej. Man kan göra sådär. Man kan alltså liksom hoppa där. Så. Ja, det var inte så bra. Jag började peka. Så jag kommer på att ni inte kan se det. Så. Ja. Okej. Okay. That's alright. Sprint är fel. Okej, nu ska jag vara ner. Det går rätt så bra. Nej. That's not all right. Okej, kan jag så här? Ja, det kan man. Nej, kom igen! Vi är galen på det där. Okej, tackar. Checkpoint 4. Hoppla. Okej. Oh yeah! Yes! Inte ens Captain Sparkles klarar det där. Känn på den. Okej. Here we go. Säg att timern har stannat. Bam! Okej. 2:15. Rätt bra. Hall of Fame. Puff. Puff. 01. Puffen 01. Custom map time.
2, 15, 8. 2, 15, 8. Ja, inte jättebra, men inte jättedåligt. Så. Ja, det var allt för mig den här gången. Hoppas vi ses i nästa video. Och kolla på mina andra videos. Nästa video. Tack för att ni tittat. Hej då.